Hej, jag heter Joakim Jansson och jobbar på Dig Journey. Jag är en av kursledarna till en ny utbildning som handlar om hur du ska bli framtidens konsult. Hur du kan bli en hybridkonsult. Och vad är då en hybridkonsult? Jo, det är egentligen bästa mixen av digital teknik och AI tillsammans med det mänskliga. Hur vi kombinerar teknikens kraft genom att se mönster och analysera saker och göra oss mer produktiva. Genom att också då kunna frigöra tid att vara mer av det mänskliga, till exempel kunna stötta i en förändringsprocess eller motsvarande. Den här utbildningen kommer att gå igång i höst och det här är en utbildning för dig som är redo att ta nästa kliv i ditt konsultande. Vi kommer att prata såklart om konceptet hybridkonsult och hur vi kan kombinera de här delarna. Vilka olika verktyg som man kan använda. Vi kommer öva i många olika verktyg också. Och vi kommer också prata om vilka olika delar som just du skulle behöva fördjupa för att kunna bli ännu bättre i ditt arbete som konsult. Vi tar upp etikaspekten i AI, vi tar upp datasäkerhet, men också hur du kan samla in data när du jobbar som konsult och som du i princip kan använda momentant i arbete som gör att du kan skapa ännu mer värde. Allt handlar egentligen om hur skapar du mer värde som konsult. Vi kommer också prata om hur affärsmodellerna sannolikt kommer behöva göras om för att klara av att stå emot egentligen den våg som kommer när det gäller den generativa AI och alla nya verktyg och den kraft som väller fram över oss. Tycker du det låter intressant? Kolla då in den här nya utbildningen. Vi kommer ha ett webbinarium inom kort där vi berättar mer om det här också. Kommer länka till den härifrån. Hoppas vi ses då och hoppas vi ses på utbildningen i höst. Tack så mycket.